det som hände den 13 februari var att Hannas kropp var fullständigt sönderattackerad av aggressiv cancer helt enkelt, som slog ut hennes kropp och gjorde att hon inte kunde leva längre. Hanna var ju sjuk i ungefär ett år, och de sista dagarna efter att ha genomgått ganska god behandling så blev hon jättesjuk. Så på natten mellan torsdag och fredag så blev hon så pass sjuk så att vi bestämde mig att åka in och få vård på sjukhus. På fredagen blev det ännu lite sämre. Och på lördagen den 13 februari så tog hon sitt sista andetag där på eftermiddagen. Så allting gick extremt snabbt när väl medicinen inte längre hade någon verkan. Alltså själva dagen eller tillfället när Hanna dog, så låter ju konstigt, men då är man lite mitt uppe i just den situationen som ju förstås är traumatisk och på alla sätt och vis är overklig. Det dröjer ju först några dagar innan man faktiskt har insett och förstått vad som har hänt. Det som är mest traumatiskt egentligen just i den situationen, det är kanske inte så mycket själva händelsen på sjukhuset och vad man ser och hör där, utan att man måste ta bilen hem från sjukhuset efter det att ens fru har gått bort och kommer in genom dörren, och där står hennes skor, där hänger hennes kläder, där ligger hennes grejer. Det är sådant som man då helt plötsligt inser att det är ingen som lever som har dem längre. Och det griper tag i en ganska hårt på något vis. Att man ska börja liksom plocka bort grejer och saker och sånt som har tillåtit ens fru och som inte längre finns. Det kan vara sådana små saker som är jobbigast egentligen. För mig har det varit väldigt viktigt att ta hand om mig själv genom att ta hand om mina närmaste, alltså min familj och vårt barn och sådär. Det är att ta hand om mig själv. För att jag tror att jag skulle må väldigt mycket sämre än jag gör om de i min absoluta närhet hade mått dåligt, för att jag hade mått dåligt. Lite så. Så att jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att om du orkar och kan såklart att försöka vara mån om att de i din omgivning mår så bra som möjligt. För det kommer att göra att du själv också mår lite bättre. Så på så vis är det att ta hand om sig själv. Tiden går på något vis och ganska fort känns det som. För att om man tänker att ja, men nu har det gått ett halvår, så känns det som att det har gått hur lång tid som helst egentligen. Det är lite konstigt. Jag har svårt att ta in det. Men det som egentligen slår mig mest fortfarande, det är att det är overkligt. Den känslan är ju kvar. Att det som har hänt inte har hänt. Fast det faktiskt har det. Det kommer nog att ta ganska lång tid och ganska många år innan man det får fäste liksom. Att hon kommer inte komma in här genom dörren vilken dag som helst. Det fattar jag nu också såklart. Men ibland så är det som att det fortfarande inte är så. Ibland är det fortfarande så att man ligger och drömmer om mardröm. Och tänker att när jag vaknar upp så är allting bra. Å ena sidan. Å andra sidan så är jag, åtminstone jag, så pass klar i skallen, tycker jag själv i varje fall. Att jag känner att vi måste inse vad som har hänt och vi måste ta oss vidare. Det är det jag liksom strävar efter så mycket som möjligt. Att vi ska
leva det liv som jag vet att Hamma ville att vi skulle leva. Så när hon sitter där uppe någonstans bakom molnen så vet jag att hon ändå tittar ner på oss här och säger att, och tänker att fan, gör inte bort den, du vet vad som gäller, ni ska leva livet liksom. Det är lite så jag tänker. Hanna var ju extremt levnadsglad, hon älskade livet, snäll och kamratlig och förstående och lite crazy. Och vi fungerade ganska bra ihop. Eller vi fungerade jävligt bra ihop egentligen. Men Hanna var en människa som ville leva och som egentligen ville alla väl ständigt. Och som inte slösade bort någon tid på att vara bitter eller trött eller argsint på något vis. Nej, men hon var bara en väldigt, väldigt levnadsglad människa helt enkelt. Tyvärr så... Hon var ju så här även under den svåraste sjukdomsperioden också. Det säger väl allt om hon var som människa, att hon fortfarande ville hjälpa andra och fortfarande ville peppa så många som möjligt i sin närhet och sådär. Så, nej, Jorn, världen har gått miste om en fantastisk människa. När Hanna fick diagnosen i mars 2020 att hon hade bröstcancer, så bestämde vi oss ganska snart att vi ändå skulle vara öppna med det. Framförallt för att vi då tänkte att det skulle tisslas och tasslas ändå. Och det finns ju sociala medier och då kände vi att vi kör med öppna spelkort. Det vi inte visste då, det hade vi inte en aning om, det var ju att det här gav oss bägge två väldigt, väldigt mycket kraft och styrka och glädje, eftersom vi insåg att vår öppenhet, inte minst Hannas ska jag säga, hjälpte oerhört många människor i samma situation som inte ville, kunde, orkade eller ens trodde att man skulle prata om sånt här. Den insikten av att vi hjälper människor här, de mår bättre av det. De får en större livsglädje av det. De känner att det finns ett hopp. Och de får möjlighet att prata med andra människor om det. Det gjorde att vi mådde väldigt mycket bättre. Och därför har jag också fortsatt med den linjen sen Hanna lämnade oss. För att jag upptäckte att det är samma sak när det gäller sorg. Man ska helst inte prata om det. Det är jobbigt att ta sig an. Och så att det har varit en väldigt, det har varit en väldigt, väldigt, väldigt kraftfull boost. Det var för oss bägge och det är liksom för mig att få möjlighet att hjälpa andra människor i en jävlig situation som är fruktansvärd, som man inte önskar någon egentligen. Det är ju kompisar till mig sådär som väldigt goda vänner som hörde av sig några dagar eller veckor efteråt och var livrädda, sa de själva, för att de inte visste vad de skulle säga. Jag vet inte vad jag ska säga, sa de när de ringde. Och då brukar jag säga att jag har full förståelse för det, för att det är jobbigt. Jag skulle själv tycka det var jobbigt. Men att vi kan ju prata om det som har hänt i en minut, och sen kan vi ju prata om liksom fotboll och livet eller vad som helst som är helt vanligt liksom, om det skulle vara så. Det är inte, behöver inte betyda att det, att man måste prata om cancer hela tiden. Det kan man beröra, det är bra att prata om det. Men det viktigaste är att prata. Det viktigaste är inte att vara tyst. Det är inte bra alls. Det mår man inte bra. Jag blev väldigt glad och stolt när jag fick frågan från Bröstcancerförbundet om att vara deras ambassadör och på något vis hjälpa till. Just ordet hjälp andra ligger med varmt om hjärtat. För att jag vill att så få människor som möjligt ska tvingas gå igenom som det Hanna gick igenom, först och främst såklart. Men även alla runt omkring. En familj där det liksom existerar bröstcancer. Det är trots allt 20 kvinnor varje dag som diagnostiseras med bröstcancer. Säg att lågt räknat är det 10 människor, ganska tajt intill,
den personen som berörs och kanske 20 människor runt dessa 10 människor. Så det är 30. Ja, så kan du räkna själva. Det är väldigt många människor varje dag som berörs och som mår dåligt. Sen är det i olika grader beroende på hur sjukdomen utvecklas. Men vi vill ju att så få som möjligt ska tvingas vara med om det. Och då såg jag ändå en möjlighet här att dels samla in pengar till forskningen såklart. Det är viktigt, det vet vi alla. Men kanske också att vara öppen och prata om problematiken och sjukdomen och livet kring den. Så att det hjälper andra.